Idag ska vi prata om Jaguars minsta SUV. En bil med ett lite förvirrande namn. För att den här bilen heter ju E-Pace på engelska. Och E-Pace, det blir alltså E som är Erik, Pace. Och sen finns det ju elbilen då som heter I-Pace. Och I-Pace är ju då I som i Ingvar. Men om man då pratar på någon sorts svengelska så kan det bli lite förvirrande vilken man menar. Men jag kan kalla den för E-Pace i fortsättningen i den här filmen. E-Pacen, ja, vad har vi då för en bil? Det är en så kallad kompakt SUV. Längden är ganska imponerande. Min fru har en av samma modell och första gången jag parkerade den i uppfarten så tyckte jag att vad hände här nu? Det fattas ju liksom en halv meter bil ungefär. Längden är precis under 4,40 så bilen är ju alltså inte större än en ordinär liten mellanklassare som en Golf eller någonting måttmässigt. Också lite lägre än en F-Pace men den är ganska bred. Då frågar vi oss, vad har vi här? Är den, många pratar om Jaguar att det är ett engelskt bilmärke givetvis. All utveckling, design, allting sker ju i England. Ägandet av Jaguar är ju indiskt. Men den här bilen kan man ju lika gärna hävda att den är österrikisk. För den är ju tillverkad i Graz i en fabrik som heter Magna Steyr. Det är samma fabrik som för övrigt tillverkar Mercedes Geländewagen. Det är ju en sån här, ja vad kallar man det, hyrfabrik. En fabrik som inte tillverkar några egna bilar utan sätter ihop andras bilar. Där tillverkas ju även då elbilen I-Pace tillverkas också i Österrike. De är också specialister på fyrhjulsdriften just för att de har byggt de här Geländewagen i alla år. Det är ju då så att vi kan prata om att det är en indisk ägd engelsk designad bil byggd i Österrike. Men vi för enkelhetens skull så kallar vi den ändå engelsk. Det är en bil som lyckas med rätt så bra konststycken. När den kom så jämfördes den med BMW X1 och Audi Q3 framförallt. En väldigt, väldigt stor sektor i marknaden där man sa att den skulle tävla mot dem. Man har lyckats otroligt väl med innerutrymmena trots ett väldigt kompakt yttre. Här så sitter jag väldigt bekvämt här som är 180 cm lång. Och då ska vi se hur det blir. Man brukar ju göra det här att gamla Trafikmagasinet så försökte Christer Glenning kravla sig in bakom sig själv där han hade suttit. Men han var ju också hemskt lång. Men som ni ser här så är det trots att jag inte är någon pygmé så har jag gott om plats här fortfarande. Trots den ganska lilla längden. Jaguar hade trollat så pass bra med utrymmen att man jämförde innerutrymmena med Audi Q5 som är en mycket större bil. Trots att det då storleksmässigt är mycket mer jämförbart med en Q3. Ska vi titta här. För här blev åtminstone jag som inte var så van vid de här bilarna lite överraskad första gången jag tittade ner här. Ja, tar en motor, det är vi inte så överraskade över, men det som är lite överraskande för oss Jaguar-tokar det är att motorn är på det här hållet. Och det är ju det som gör egentligen att här är så pass gott om plats också, att att man har trollat med utrymmena. Det är också anledningen att på grund av den tvärställda motorn så är det ju så att då kan ju Jaguar inte använda sina V-motorer. Varken V6 bensinare eller V6 dieseln får ju så att säga plats här, utan här får vi faktiskt nöja oss med fyrcylindriga motorer. Programmet av motorer när de kom, nu pratar jag först och främst om de första årsmodellerna av E-Pacen. E-Pacen kom som årsmodell 18 och då fanns det på den europeiska marknaden 2 dieselmotorer och 3 bensinmotorer.
Och samtliga var egentligen samma grundmotor. Det var den så kallade Ingenium-motorn. Fyrcylindrig motor som Jaguar Land Rover utvecklat själva. Denna bilen här, den har en bensinmotorn med lägst effekt av dem, 200 hästkrafter. Bensinmotorn finns också med 250 och 300. Samtliga från 2 liters fyrcylindrig motor med turbo. Sen finns det både 150 och 180 hästars dieslar. Den minsta dieselmotorn finns faktiskt med framhjulsdrift också. Den här plattformen är så att säga byggd för att kunna användas med bara framhjulsdrift eller fyrhjulsdrift. På tal om plattform så är det ju så att den här bilen delar sin plattform med 2 andra bilar i Jaguar Land Rover-koncernen. Och det är Range Rover Evoque och Land Rover Discovery Sport av den nya generationen. Och då är det så att då är vi inne på att de här mindre bilarna då, jag förutsätter att det är av kostnadsskäl. Det är en ganska så konkurrensutsatt marknad med de här små SUVarna. En väldigt stor marknad, men det finns väldigt många bilar att välja på också, så att priset har ju dock viss betydelse. Och då tror jag helt enkelt att det blev för dyrt att bygga de här i aluminium. Så att man kan säga att E-Pacen och då de här Land Rover och Range Rover-modellerna, det är stålkonstruktioner med höghållfasthetsstål. Man vill också framhålla från Jaguars sida att det här är en bil som har, vad ska vi kalla det, lite allvarliga ambitioner. Många av de här bilarna i den här klassen, de är ju SUVar bara till utseendet. Här finns alltså, så länge man har valt fyrhjulsdrift, så finns det ju verklig kapacitet för väldigt dåliga vägar eller till och med lite lätt offroad-körning, för att fyrhjulsdriften är väldigt avancerat konstruerad och bilen är fruktansvärt stark. Man har använt höghållfasthetsstål i de stora delar av konstruktionen. Som sagt var, Jaguars första bil med tvärställd motor sedan X-Typen kom. Så att det var ett steg som man kände att man ville ta. Nu är det så, vi har redan berört det här med motorerna. Vi har också lite vagt pratat om priser och så. Det är ju så att de här bilarna, precis som vi brukar prata om när det gäller nyare Jaguarer, så är det så att de är ganska känsliga för utrustning. Lite grann beroende på vad man vill ha, vad som man känner är viktigt, så är det väldigt viktigt att kolla bilarna. För att de här bilarna såldes ju på en marknad där man hade en ganska så stor priskonkurrens och där väldigt många bilar var tjänstebilar från början och där förmånsvärden och så vidare hade betydelse. Så att de allra billigaste bilarna med 150 hästars dieselmotorn, de kan ju faktiskt ha manuell låda, tygklädsel och bara framhjulsdrift. Det är kanske inte ett problem i sig själv, beroende på vad man är ute efter. Jag menar, detsamma gäller ju konkurrenterna. Tittar man på en billigaste varianten av en Audi Q3 så har den ju också de här attributen. Men för många Jaguar-tokar så känns det liksom lite fel med en så pass enkel utrustning. Så att man ska vara lite noggrann och kolla vad som finns i en bil. Just den här bilen är ju väldigt välutrustad. Detta är vinterhjulen som den har. Och det sitter ju på snygga 20-tums originalfälgar. Den har, som många av de bilarna med lite större motorer, har de lite större bromsarna. Den har då LED-strålkastare. Den har keyless entry. Den har helt tonade rutor. Den har glastak. Adaptiv farthållare. Det den inte har, som finns på de bilarna med de större motorerna, det är att den har inte de här så kallade paddlarna. Det sitter på min hustrus bil som är en 300 hästars variant av samma motor. Den har ju då paddlar som man kan växla manuellt med också. Då kan man ju ändå växla manuellt med växelspaken här om man skulle vilja. Samma sak, den har helskinnklädsel. Den har
väldigt fina stolar med helt elektrisk justering. Man kan höja och sänka stolen och man kan pumpa svangstödet. Inget av detta är självklarheter på en E-Pace. Man kan hitta E-Pacer med där man liksom får kasa stolen själv. Det låter ju hemskt men det fungerar ju faktiskt ganska bra det också. Som sagt var viktigt att kolla utrustningsnivån om man tycker att någonting av detta är väldigt viktigt. Jag blev påmind om att vi skulle kolla bagaget. Och där ser ni en annan utrustningsdetalj som denna bilen har. Och ser ni också varför jag egentligen inte ville öppna här. Denna bilen har vi lånat in. Vi hade ingen E-Pace här på firman utan denna här har vi lånat in av Björns fru. Och det ser ut som de körde en julgran senast här. Det här är ju väldigt bra bilar i bruksavseende. Den stora skillnaden när det gäller F-Pacen som ju är den stora SUVen som är nästan en halv meter längre. Det är faktiskt att bagaget är kortare. Så att med sätet uppfyllt så är det ju inte enormt. Men man kan säga att jag och min familj, vi var 3 vuxna och 1 barn. Vi åkte ner till Toscana i somras med våran och det var inga problem att få plats med den packningen för 2 veckors Europaresande. Det finns faktiskt ett väldigt lämpligt utrymme här under också som är större än vad man skulle kunna tro. Här har de bara lite förbandslådor och grejer men här kan man faktiskt lägga en massa vinflaskor vet jag av erfarenhet. Elektrisk lucka är också en sån där trevlig grej att ha. Det spar mycket frustration när man kommer till en stormarknadsparkering. Att man bara kan lyfta upp den sådär snabbt och lätt. Dragkrok har den också. Man behöver inte tycka att det är jobbigt om ens tilltänkta bil saknar dragkrok. Det finns idag väldigt bra leverantörer på krokar från eftermarknaden. Och en monterat och klart kostar ju under 10 000 kronor. Så att det är lätt ordnat. Den här kroken är inte original utan den fick vi monterat när Anna köpte bilen. Man kanske måste ha nyckeln också. Betydligt lättare. Ja, innan vi börjar köra så kan vi titta lite här på den här pekskärmen då. Här är ju, man gjorde en väldigt stor sak av det här då hösten 2017 när den här modellen kom. Det är 5 år sedan nu, det känns väldigt nyss men det är 5 år sedan. Att de hade alla typer av anslutningar och så vidare. Sånt här är ju, känns ju ganska viktigt för de flesta idag. Där finns ju Apple CarPlay och Android Auto. Dock är det med sladd på de här årsmodellerna. Man får koppla in sin telefon med en sladd. Sen kan man då spegla vad man nu vill ha, Spotify och så vidare, helt på skärmen. Det finns ju också Bluetooth för strömning av musik och allt detta. Men det där är faktiskt ganska bra. Sen har den Jaguars eget in-control apps där man kan då ha en viss kontakt med bilen via sin smartphone och så vidare. Den har också då ett eget SIM-kort så att man kan surfa här vad man nu skulle vilja göra det. För det vet jag faktiskt inte riktigt. Men, och de har ju då den här, man kan ha olika profiler här så att den kommer ihåg hur jag vill ha allting. Här är en sån där grej som man kan ändra färgen på inombelysningarna och sånt. Helt meningslöst men ganska kul. Och här finns ju då också då navigation i original då så att säga. Så allting det kan styras därifrån. Sen ser ni här att den här har en liten kul finess, denna bilen. Den har en liten, om ni tittar där så är det en bild på ett P och så en liten ficka. Så den här har ju självparkering.
vilket är ganska ovanligt. Den stora fördelen med att bilen har självparkering är att det innebär ju också att den har 360 graders parkeringshjälp. Det vill säga att den håller koll även på sidorna. Bilar med parkeringssensorer fram och bak och även backkamera. Man kan ju lik förbaskat svänga in i en stolpe när man backar eller någonting utan att bilen varnar, eftersom hela långa sidorna är oskyddade så att säga. Men så är det inte på dessa som har 360 graders parkeringshjälp. Som sagt var, väldigt välutrustad bil. Den har långt ifrån allt. Man ska aldrig påstå att en bil är fullutrustad, för det stämmer helt enkelt inte. Men den har ju eluppvärmd ratt, den har den adaptiva farthållaren och ja, det mesta egentligen. Vi tar och kör en liten sväng. Hade du nyckel? Jag skulle fortsätta med det. Jag tror jag hängde den i skåpet. Ja, det gjorde jag. Ja, då när vi tänker på en provkörning här nu så man ska ju inte behöva leta speciellt mycket fel på en sån här nyare bil. Jag menar, de äldsta av de här bilarna är 5 år gamla. Men det är klart, har de gått ändå ganska långt. De har kanske gått en bra bit över 10 000 mil. Det kan ju börja komma slitage och misskötsel kan börja visa sig. Så det är ju det vanliga. Lyssna efter oljud, känn efter saker som inte känns bra så att säga. Jaguar gjorde ett stort nummer av att väghållningen skulle vara av F-Type-klass. Det är den också. Väghållning, kursstabilitet är i absolut världsklass. Och bilarna går ju otroligt stadigt på vägen. Man kan säga att den lilla nackdelen med det är väl att fjädringen är faktiskt rätt hård. Så särskilt med 20-tumshjul som denna bilen har, så är det ju att kör man på fartgupp eller väldigt, väldigt dålig väg, då är det rätt skumpigt särskilt i baksätet, på grund av att det korta axelavståndet gör ju att man mer eller mindre sitter ovanpå bakaxeln. Det är inget problem. Kör man långa sträckor är det oftast inte på dåliga vägar eller någonting, och det är någonting man får leva med för att väghållningen är så fantastisk. Vad det gäller motorerna då, ja, 150 hästar parat med fyrhjulsdrift och automatlåda, som ju är en ganska vanlig kombination här på svenska marknaden åtminstone. Jag kan faktiskt inte siffrorna utan till. Lennart kan slå upp det och visa ner till i texten. Men den upplevs inte som direkt slö, men den är ju inte heller direkt snabb. Jag menar, det är 150 hästar i en bil som väger uppemot 1700 kilo, och det är inget spjut om man säger så. 30 hästar till som är 180 hästars dieseln, ja, det gör rätt stor skillnad. Den upplevs som betydligt piggare. Och går man sen in på bensinmotorerna så är det så att den här 200 hästaren, den går ju bra. Alltså där är... Den upplevs som klart pigg, och den går ju väldigt vibrationsfritt med ett härligt ljud, och tyst och fint går motorn. Så att och går man då upp till 300 hästar som min fru har, så är den ju seriöst snabb. Jag tror den har 0 till 100 på 6,3 sekunder eller något dylikt, och det är ju verkligen sportbilsprestanda. Bensinmotorerna är ju många har ju kanske gått över nu till bensin. Man har kört dieselbilar i många år. Och sen nu så tycker man att nej, nu vill jag ha bensin, för att det är lite grann, ja, det är i viss mån en modegrej. Det har blivit lite mer populärt med bensinmodeller igen på grund av avgasrening och miljözoner och allting. Då ska man ha klart för sig att bensinbilarna drar ju betydligt mer. Det är ju anledningen att dieseln var så populär, är ju att den går så pass snålt.
vid ren långkörning kan ju bensinmodellerna komma ner långt under litern. Alltså, jag tror vi hade 0,83 eller någonting på vår tur. Vår 400 mila tur i Tyskland, Österrike, Italien nu i somras. Men kör man mycket stadskörning, mycket kallstarter, mycket korta körningar så sticker ju den förbrukningen rejält. På ett helt annat sätt än vad det gör på en dieselbil. Fördelen med bensinarna är ju såklart att de då att man kan få lov att köra i vissa stadskärnor där dieselbilar inte är tillåtna, även om det är ytterst sällan. Och sen är det ju då att de går ju mjukare, det gör de ju. Vi kan se vad vi har för snittförbrukning här. Denna bilen har ju en snittförbrukning på 1,15. Och då med en snittfart på 44 km i timmen. Så det är ju inte, det beror ju på väldigt mycket korta körningar. Det kanske inte är så konstigt. Bilen väger som sagt 1,7 ton drygt. Och den har trots allt fyrhjulsdrift. Och det är liksom... det är mycket att släpa på. Otroligt behagliga bilar att köra. Vi åkte som sagt var väldigt mycket långa sträckor i somras. Man blev överhuvudtaget inte trött. Vi sträckkörde från Berchtesgaden i allra sydostligaste hörnet av Bayern mot Salzburg till vi sträckkörde hem. Och det gick hur bra som helst. Man sitter fantastiskt bra. De går tyst. Väldigt tyst. Upplever faktiskt att E-Pacen är den tystaste moderna Jaguaren om man bortser från XJ såklart. Gissar att det beror på att man sitter bra isolerad från marken så att säga. Det är inte mycket vägljud som tränger in. Det hör ni säkert här nu också att trots att det regnar och är skitväder ute så hör vi inte mycket av vägen utanför. Och motorn hörs ju egentligen nästan inte alls på bensinarna. Ska vi testa egentligen det som vi ska sen titta på in i verkstaden också. För en liten, man ska inte säga akilleshäl, men en liten observandum på moderna Jaguar överhuvudtaget, det är bromsarnas kondition. Här känns det väldigt bra. Många gånger pulserar det lite i pedalen och det är ett tecken på att skivorna inte är de bästa. Det är ganska vanligt att skivorna är lite rostiga och det är ju kanske ett generellt problem på alla bilar, men just de här nya årsmodellerna av Jaguar så känns det som att skivornas ursprungskvalitet är så där om man ska vara ärlig. Sen har vi i denna bilen har vi också flera av de här säkerhetsrelaterade finesserna. Vi har något som är väldigt bra tycker jag själv, det är ju att den har det här systemet för död vinkelvarning. Fantastiskt bra vid körning på till exempel motorväg eller filkörning på sådana här ringleder kring större städer. Där man kanske kan ha smugit sig fram en bil och lagt sig i ens döda vinkel utan att man hade lagt märke till det. Då är det så att då visar bilen en bild i spegeln som berättar att nu är det en bil där i den. Så när man då slår en blick i spegeln för att byta fil så ser man en gul bild av en bil och då förhoppningsvis byter man ju inte fil såklart. Så att det är en utrustning som långt ifrån alla har men inte helt ovanlig heller. Känner ni här att det kränger nästan inte alls i de här kurvorna trots att vi tog den här chikanen i ganska förhållandevis hög fart. Ska vi köra in och hissa upp bilen och titta lite på de här intressanta konstruktionslösningarna.
Just det, jag kan visa en sak. Jag har också kommit på. Ja, vad ASI betyder det vet jag faktiskt inte riktigt. Men det är en bild på några berg där i alla fall. Och då finns det en speciell funktion man kan, och det där är nog egentligen om man ska köra ner för väldigt leriga backar och sånt, då kan man koppla in anti-slirfunktionen. Då kör bilen ner för backen själv. Ja, man får ju styra själv såklart, men den sköter allting så att man inte, så att den tar sig fram igenom, eller man kan nog använda den när man ska köra igenom någon sån här stor lerpöl eller alltså någonstans där det är väldigt halt, så kan bilen själv ta sig framåt så att säga. Det här information om alla underlag då, det jag skulle visa. Då kan vi se här hur kraften fördelas mellan fram och bak. Nu är ju bilen framhjulsdriven i princip. Ni ser det blåa där uppe, va? Och vi bara rullar saxen. Så gasar vi på lite. Då kommer bakhjulen med lite grann. Och skulle vi då... Så såg ni att då kom bakhjulen med mycket mer. Så på bråkdelen av en sekund så för den ju över kraft till de hjulen som behöver det bäst. Denna har det näst mest avancerade fyrhjulsdriftsystemet på de här bilarna. Det är ett väldigt fint system som givetvis delas med Land Rover Range Rover. Den 300 hästars modellen har ett ännu mer avancerat system där varje hjul så att säga, där den fördelar kraften till varje hjul. Det är ett fruktansvärt avancerat system med både hydraulledningar och elektronikboxar och gud vet allt. Men där kan man också se på det här diagrammet hur kraften fördelas ut från differentialerna så att säga. Och nu ser ni här att nu har vi till och med svängt hjulen här. Och här kan man... Nej, det är nog bara om man hade haft det här dynamiska chassit som vi inte har, som inte denna bilen har. Eller är den är så? Dynamisk läge. Nej, de kan man inte trycka på här. Det finns flera olika lägen här som jag berört lite grann. Man kan flera olika körprogram. Nu har den dynamisk funktion inlagd som betyder att antisladdsystemet tillåter lite mer kaos. Den får ett alertare gasrespons, den får styrningen blir lite alertare, allting blir lite piggare. Man får också röd instrumentbelysning här som ni ser. Så man sen över i det vanliga körläget, komfort kallas det. Då beter sig bilen lite mer vanligt så att säga. Sen finns det då också ytterligare lägen. Det finns ett som heter Eco. Då blir, om det betyder ekonomi eller ekologi, det vet jag inte riktigt, men det kanske är både och. Och då blir bilen den blir helt enkelt lite sävligare för att den vill inte reagera i onödan på gaspådrag kan man säga. Och den växlar så tidigt den bara kan. Det finns också det sista läget, det är regn, is och snöläget. Då är det så att säga att den startar på tvåan och den kör så försiktigt den kan. Då kommer den upp här. Färgen är ju ganska speciell på denna bilen. Den heter faktiskt cesiumblå. Jag förstår inte helt logiken för jag kollade upp cesium och cesium är ju en sån här ett grundämne som är i sig själv lite silverljust guldaktigt i färgen. Men det kanske har att göra med den radioaktiva isotopen av cesium, cesium-137, som man ju pratade mycket om efter Tjernobyl. Så man kanske tycker att den är lysande blå, och det är den ju verkligen. Den är verkligen knallblå, och det är ju riktigt kul att se en bil som har ordentligt med färg. Så, då ska vi gå under den här blöta bilen. Ska jag kanske hitta en lampa.
Ser vi här fram att som vanligt så ser vi inte så mycket under bilen här fram till, för här sitter ju stora sjok av plast och det här är faktiskt någon sorts fibermaterial, någon sorts pressat plastpappmaterial. Det får man ju ta av när man gör service och så. Vill man vara väldigt noggrann när man köper en bil så kan man ju absolut plocka av de här, ha ihop bilen på en lyft, för att det är inte helt ovanligt på de flesta moderna bilar att man kan ha lite små oljeläckage kring med olika motorkomponenter och även från växellådor och fördelningslådor och sånt. Så att det är ju faktiskt bra att ha det i åtanke. Här ser ni som sagt, här ser vi att bilen fram har en McPherson framvagn. Man har korrigerat hjulvinklarna en aning jämfört med Land Rover för att få ett sportigare väguppträdande. Och det har ju nog faktiskt fungerat. Man kan köra den här bilen väldigt fort i kurvor. Går vi då längre bak här så ser vi att här kan vi lysa upp. Här ser vi åtminstone lite grann av växellådan och allting. Och avgasröret kommer här baka. Och så ser ni här att eftersom det är bensinmotorn här så delar det upp sig på två, så att det är två slutrör här. Bakvagnen är mer av en sån här Jaguar-konstruktion, en multilänk-konstruktion, mer som vi är vana att se på Jaguar. Även om den inte har den här klassiska Jaguar-konstruktionen där drivaxeln är övre bärarm också, utan här har vi ju lösa bärarmar. Samma sak här, att man kan titta efter och försöka se om det finns något spår av oljeläckage. Nu är bilen så blöt så även om det hade varit något oljeläckage så hade vi inte sett det. Här är då differentialen som på den här modellen är, ska vi säga, den är ju har ju en elektronisk givare här som det står Land Rover på. Det är nämligen samma bolag som sagt var. Och jag råkar veta att på 3.0-ans diff, eller 3.0-ans den här växellådan så står det Land Rover och så står det Made in Sweden. Och då skulle man ju kunna tro att det är de här Haldex i Landskrona som har tillverkat den. Men jag tror faktiskt att det är GQN Drivelines i Köping som har tillverkat växellådan. Och det är ju gamla Volvos växellådsfabrik som numera heter GQN Drivelines. Som sagt var, väldigt kompakt utförande. Här under är ju det mesta täckt i plast och värmesköldar och allting. Och man ser kanske inte så mycket innan man har plockat av lite grann av det. Vi ska hissa ner bilen lite så ska vi titta på det vi pratade om tidigare. Nu ser vi här att fram så ser bromsarna på denna vettiga ut. Här är jämnt och fint slitet. Det börjar komma en liten slitagekant, men ingenting att vara orolig över. Tittar man på en bil så får man försöka försäkra sig om hur mycket bromsbelägg det är kvar. Vi tar ju alltid av hjulen vid våra servicer så vi kan se ordentligt. Sen i bak är det delvis en annan historia och det är det som är det vanliga. Att här har ju blivit en kraftig rostkant. Ni ser att bromsbelägget borde ha tagit ända ut här men det har det inte gjort. Den är också lite repig. Det var ingenting som märktes av när man körde och egentligen kanske det inte spelar någon större roll i nuläget. Men det är lite typiskt. Vi kan se hur det ser ut på andra sidan. Ja, där är det faktiskt ännu sämre. Nu ser ni här att det är en rejäl rostkant och skivan är påverkad.
Så nästa gång man byter bromsklossar på denna så hade man väl föreslagit att byta även skivorna helt enkelt.